Sven-Olof Sällström, vice ordförande i riksdagens försvarsutskott heter det. Väldigt varmt välkommen. Tackar. Vi är väldigt tacksamma för att du ställer upp på intervju här i Riks och ge ett litet porträtt, för du är en av de veteraner som Sverigedemokraterna har och fanns med i tiden innan riksdagsinträdet. Och det tycker jag är väldigt spännande som kommer betydligt senare i de här kretsarna. Tackar. Så det är roligt att ha dig här. Tack så mycket. Och du växte upp i Ånge i Medelpad. Ja, i Ånge kommun i alla fall. Ja, just det. I Ånge där och gick i skolan och sådär. Ja. På, du föddes 68 idag, va? Ja. 1968. Ja. Och sen så gjorde du Lund. Lite Bullerby-känsla. Ja, just det. Det var det, va? Ja. I och för sig vi hade våra egna problem inom familjen, men det är ändå liksom så här ganska skyddad verkstad i, mitt i Sverige. Ja, just det. Precis, ja. Precis. Och sen så gjorde du lumpen på I5 då, Jämtlands fältjägarregemente heter det, va? Det stämmer. Och där började du jobba sen också som officer. Ja, jag gick i officershögskolan som fanns då i Umeå och sen jobbade jag som officer fram till 1995 då på fältjägarregementet. Men valde att avsluta min anställning och det var ju för att man fick de skar ju ner. Man fick ett erbjudande om att hoppa på en annan utbildning inom detaljhandeln och jag tog den chansen, vilket jag inte ångrar idag. Nej, precis. Men fältjägarna, vad är det de gör för någonting? Alltså, det var ju en Norrlandsbrigad på den tiden. Ja. Alltså, vi krigade mycket i oländig terräng, vinter och som sommar. Så det var ju en brigad som var uppsatt för att möta då, ska vi säga, den huvudfienden som man såg på den tiden, Sovjetunionen då, i Norrlands terräng då, både vinter och sommar, så man kunde ta sig fram överallt med bandvagnar och liknande. Så här i efterhand kan man väl säga att det kanske var lite naivt att vi skulle möta ryska eller sovjetiska stridsvagnar och pansarfordon med våra plastbandvagnar och försöka, men så var det i alla fall. Ja, just det. Det byggde på de gamla erfarenheterna av ryska invasioner på 1700-talet. Ja, jag vet inte. Kan man titta på kriget i Ukraina nu så ser man ju ganska snabbt att det hade inte fungerat. Nej, precis, precis. Men jag tittade på sociala medier här inför intervjun och då hittade jag en som skrev om dig då när man diskuterar. Man gör ju det numera, diskuterar politiker på sociala medier. Men då hittade jag en som skrev att han var en av de trevliga officerarna på I5 när jag låg inne. Att du var omtyckt där uppe. Det finns nog olika versioner på den. Alltså det är ju så att man för vissa kan man ju, värnpliktiga, så kan man ju vara bra. Mm. Till och med liksom någon som kanske blir något slags nästan fadersfigurer som lär dem saker om livet. Men å andra sidan så finns det andra som tar illa vid sig för att de tycker att man kan vara för hård. Så att det kan vara både och. Jag tror att du kan hitta andra sociala medier där det står andra saker också. Jo, det gör ju det. Det finns mycket om alla kan man säga. Men som officer kan man ju inte ha utgångspunkten att man ska vara vän med alla. Utan man måste ju göra sitt jobb och utbilda och se till att man tar fram soldater som är dugliga för det försvar vi har. Ja, just det, precis. Så att när du lämnade då försvaret i Östersund, då började du i Stockholm där. Det var... Ja, jag var erbjuden då att hoppa av. Eller ja, det fanns ett allmänt erbjudande om att gå på andra utbildningar. Och jag gick då en utbildning som var riktad mot detaljhandeln. Så att jag tog ett jobb på en stor matvaruaffär som avdelningschef då i Stockholm och flyttade ner dit. Hur tyckte du var att flytta till Stockholm från Norrland då? Ja, jag hade ju varit ganska mycket i Stockholm, så att det var ingen överraskning. Men det var klart att resorna var en överraskning. Just det. När man flyttar till Stockholm så hamnar man ju ganska långt ut från början. Mm. Men sen får man ju försöka ta sig inåt. Jag började väl där februari... När var det? Februari 96-95. Så var det. När jag precis hade slutat så bodde jag ute i Västerhaninge och sen avancerade jag till Årsta och sen inom ett halvår så bodde jag på Kungsholmen. Ja, men det var ju snabbt. Det var snabbt. så var det. Ja. Men sen så fick du andra jobb inom detaljhandeln uppe i Norrland igen sen? Ja, alltså, jag var ju i Stockholm ganska länge och i Stockholmsområdet, Uppsala och i Västmanland, men sen så åkte jag upp igen då och bara längtade väl hem till jakt och fiske och lite grann sånt där. Så jag... Måste jag vara 2005 tror jag, som jag flyttade tillbaka till Ånge då. Sen hade jag tagit jobb då på Coop-butiken i Bräcke som är 3 mil från Ånge. Ja, just det, precis.
Så, och det var under den här perioden sen som du fick, du började fundera lite grann på politiken också. Ja, jo, det var ju inför valet 2006. Jag kan säga så rakt ut att jag såg Reinfeldt och litade inte på honom. Jag hade ju alltid röstat borgerligt i hela mitt liv. Och var lite förundrad hur jag skulle ställa mig, men fick en närstående som föreslog Sverigedemokraterna, och jag var lite förundrad från början och trodde inte riktigt på idén, men gick in och läste och insåg att jag höll med om 99%. Möjligtvis med undantag från NATO-anslutning då. Mm. Jag var NATO-positiv och partiet var inte det, men i övrigt så stämde det rätt överens. Jag började kommunicera då, framförallt på nätet då, med partiet, och insåg liksom att medias bild inte riktigt stämde, eller var långt ifrån sanningen. Ja, just det. Just det. Och sen så berättade du att du blev då, fick en mer ledande position i distriktet. Ja, alltså vi bildade ju ett distrikt i Jämtland här i Dalen då, då eftersom jag hade flyttat till Jämtland då, eftersom jag hade jobb i Jämtland. Jag var butikschef på, från början då, på Coop-butiken i Bräcke, men även i Kärland senare. Så jag hade två butiker, och sen var jag rekryterad till Rösta-butiken i Östersund, och då hade jag flyttat till Östersund. Och vart då andre vice ordförande när vi bildade distriktet där. Jag ville liksom inte ta någon mer framskjuten position, utan kände att som butikschef så är det nog känsligt att i det läget då, då. Precis, för det är ju så, det är ju många som är fritidspolitiker. Det kommer ofta bort i medierna att alla tror att de är heltidspolitiker, men det är ju en fritidssysselsättning i det här skedet. Ja, absolut. Mm. Så det gjorde jag. Jag varit ju andre vice ordförande, och vi har ju den ordningen i Sverigedemokraterna enligt stadgan att distriktsordförande får åka på partistyrelsemöte. Man har inte rösträtt, men man har ju yttranderätt och förslagsrätt. Och i vårt fall då skulle det vara ett partistyrelsemöte i Mariestad, jag tror augusti 2007. Och det var ett halvår alltså efter att jag varit invald i, liksom, i någon slags styrelse i Sverigedemokraterna, och kanske ytterligare några månader sedan jag varit medlem. Så det var ju väldigt fort då. Ja. Och då var det ju så att ordföranden hade hoppat av på grund av trakasserier på en sån här mort, vilket förekom väldigt omfattande på den tiden. Och vice ordföranden kunde inte, så att jag fick budet att åka ner då till Mariestad från Östersund. Och det gjorde jag. Körde bil hela vägen ner och körde bil upp igen. Och det jag vill minnas från det mötet var väl att dels var det väldigt spännande. Jag såg Jimmy Åkesson och alla andra, Jonas Åkerlund, och man var lite skräg när man kom dit. Men det gick ju rätt bra, och jag kommer ihåg att jag var ganska delaktig i diskussionerna där, och kanske fick in andra perspektiv. Från min erfarenhet, dels från försvaret, men även från näringsliv, alltså från detaljhandeln och liknande. Och hade väl en situation också där jag kanske vände partistyrelsen i vissa frågor. Så det som hände då, jag åkte hem efteråt och var ganska nöjd. Tänkte inte mer på det. Och sen var det ju partistyrelsemöte igen några månader senare. Men då ville ordförande åka. Jag var ju andra vice, så att jag var inte aktuell. Och då kom jag ihåg att Mattias Karlsson ringde upp mig och frågade vart jag var på partistyrelsemötet, och sa att jag är andre vice ordförande. Och då faktiskt, så jag vet inte exakt hur det gick till, men då vart jag adjunderad förresten den perioden fram till nästa riksdagsmöte, som det hette då. Just det. För att delta på alla, alltså personligt adjunderad, så jag måste ha satt någon slags avtryck där. Just det, för då därmed kom du in i partiledningen, kan man säga. Jag satt ju på partistyrelsemöten då som personligt adjunderad istället, för eftersom jag bara var andre vice ordförande egentligen här i Dalen. Ja, just det. Precis, för sen så finns det ju bilder på dig från SVT Dokumentär. Vi ska titta på ett litet klipp här. Det finns ju inte det ni har delat ut idag. Jo, det gör de. Nej, det gör de inte. Nej, jag vet att de finns där i alla fall. Jag vet inte, men vi kan väl strunta i den här diskussionen. Vad är summan av era reformambitioner för hela mandatperioden? Vad handlar det på? Det nya reformutrymmet som har räknats fram ligger någonstans mellan 40 och 50 miljarder. Sen har vi ju ytterligare reformutrymme som vi ska... Var har du hittat den siffran? Någon måste ju avbryta en sån rövskalle när han står och liksom är direkt oförskämd. Och... Han var ju den enda som var genuint oförskämd och den enda intervjun. Ja, det var tuffa tag där. Det här var ju inför valet 2010. Ju. Ja, och då har vi hoppat fram lite grann i tiden, för att jag var ju också... första kandidat i valet 2009. Just det. Och där var väl, det var inte så långt ifrån att du skulle komma in där, och jag är glad idag att jag inte kom in där, för att ha varit ensam sverigedemokrat i Bryssel,
media hade ju liksom checkat upp mig fullständigt, så att jag var glad att det inte kom in där, utan att det hände sedan 2010 istället. Precis, just det, för 2009, just det, du stod första på namn på valsedeln till i Europavalet, och partiet tredubblade sina röstetal, kollade jag, från 1-3,5%. Det var 20-25 tusen röster från att komma in, alltså det var inte mer. Men så här efterhand, och det är klart att jag var besviken, men efterhand så är jag glad att det inte hände, för att hade vi en ohållbar situation med media som hade jagat mig dygnet runt för att hitta någonting. Ja, och det är väldigt komplicerade beslutssystem. För att misskreditera partiet naturligtvis. Då. Så att nu kom vi in 2010, och den situationen du nämnde här, det var ju strax, det var någon eller några dagar före valet. Jag var ju då pressekreterare åt Jimmie Åkesson, åkte runt med honom och hade torgmöte runt om i Sverige. Inofficiellt kanske också var lite grann livvakt. Jag vet att de skrev på en del socialistiska forum, fick jag höra att de var lite oroliga för den kralliga jävla Säpo-vakten som gick med. Och det var jag då. Jag hade ju ingen Säpo-vakt, utan jag hade ju bara satt en vanlig mobiltelefon och snäckade ner för att det ska se ut så. Ja, just det. Liten... men det var en del obehagliga situationer. Ja. Som jag berättade tidigare att till exempel vi hade en situation i Karlstad. Vi hade 600 vänsterextremister från hela Västsverige. Och 10 poliser med båtmössa som skulle skydda oss. Och det fungerar ju inte. Utan vi satte kvar i bilen där och så att det är ohållbart, ni kommer inte kunna skydda oss här. Men kommenderingschefen där från polisen tyckte att vi skulle hålla torgmötet. Då hade ju då gudskelov redan då en mobil med inspelning, så jag tog fram den och spelade in, och så ville berätta att du anser att vi ska hålla torgmöte här nu, att ni kan skydda våra säkerheter och ta hand om oss. Och då blev det svaret nej, för han insåg liksom att han kan inte säga ja då. Sen var det inget, och det är ju historiskt, det är ju helt... Alltså man var tvungen att avbryta torgmöte på grund av motdemonstrationer, och polisen kunde inte skydda oss. Och det var stenkastning och... Ja, det haglade ju saker på bilen vi satt i. Liksom, och polisen fick ju också nästan ta skydd. Liksom. Vi ringde runt, jag var ju pressekreterare, jag ringde runt till media. Det var ingen, TV4, SVT, ingen var intresserad att ta den filmen och redovisa detta några dagar före valet. Att vad som hade hänt och att polisen hade inte kunnat skydda vårat... demokratiska möte i Karlstad som är skyddat i grundlagen. Precis, nej, exakt. Där är det ju verkligen ett hot mot demokratin. Ja, när det är ett tillfälle där inte ens polisen vågar genomföra ett organiserat, förberett valmöte. Ja. Men man skickade 10 poliser med båtmössor, ingen kravallutrustning, någonting. Och jag jämför med andra ställen, vad det var. Malmö, det liksom de har ett hundratal poliser med kravallutrustning för att möta ungefär samma folkmängd. Karlstad var ju helt oförberedd och jag vet inte vad de höll på med riktigt. Nej. Och som du nämnde tidigare, personer hoppade av uppdrag i partiet eftersom de blev trakasserade. Så var det. Jag var ju själv utsatt. Ta till exempel i rörelsen så ville ju efter den så ville ju... Jag var ju anställd som tyska på Rösta Östersund, och ville man avsluta min anställning och hittade på en massa orsaker. Som tur var så var jag medlem i Ledarna på den tiden. Alltså en oberoende facklig organisation. Och jag ringde dem på en gång och de nästan skrattade, ombudsmannen jag pratade med. Ja, vi vet ju att det var medlem och vi hade nog räknat med att du skulle ringa. De gjorde misstaget på Rösta att de lät mig jobba kvar en månad. Sen skulle de avsluta mina... anställning, och det gjorde ju att jag kunde då... På grund av att du blev attackerad? Ja, alltså, men att man ville ju avsluta för att jag var sverigedemokrat, och man hade ju, det som hade hänt, bakgrund historien är att det som hade hänt under hela EU-valrörelsen är att Ung Vänster och massa vänstergrupper i Östersund, det är ju en studentstad med väldigt mycket humanistisk inriktning, alltså det blir väldigt mycket, ska jag säga, vänster där. Jag hade stått utanför butiken och berättat för alla kunder att här inne är butikschefen nazist under hela EU-rörelsen. Och det är klart att jag förstår till viss del att Rösta ville ju göra sig av med mig. Men man hittade på orsaker, och alla de där kunde jag bemöta och skickade det bemötandet till ombudsmannen på Ledarna, och han bara skrattade när han såg liksom det de hade hävdat att inte stämde, för jag hade ju siffror så kunde motbevisa i stort sett allting. Och då tog de så att den här fighten tar vi hela vägen till Arbetsdomstolen, sa han. Men sen kom jag överens med regionchefen då, som en gång i tiden hade anställt mig och fått mig till Rösta, att
Vi gjorde en överenskommelse och de fick betala rätt dyrt för att bli av med mig. Det är för att jag visste ju redan det, eller inte de visste det, att jag några månader senare skulle börja jobba för partiet som ombudsman. Och Just. Så att jag hade ju redan beslutat om att säga, sluta själv. Så att just det, men jag lät dem betala för det de hade utsatt mig för. Ja, just det. Precis. Men det, alltså det är viktigt att dokumentera här hur läget var i Sverige då, innan valet 2010 helt enkelt. Så att i praktiken då så fick jag ju sparken för att jag var sverigedemokrat. Det vill de ju aldrig erkänna, utan de har ju fortfarande med fakta som de påstår men som inte stämmer när det gäller butikens omsättningsutveckling. Och om man jämför med andra butiker så låg vi på den övre halvan, vi låg inte alls i botten och vi var ju stack inte ut på något sätt, så det var ju bara rent förfallsarier. Du var ombudsman innan valet, ja. Pressekreterare. Och sen var det pressekreterare under våren då, för Jimmy, som jag åkte runt på våra evenemang som vi hade under valrörelsen och hjälpte och hade den tjänsten, samtidigt som jag försökte liksom hålla lite koll också. Precis. Ja. Och hur var känslan då efter allt detta orättfärdiga bråk? Alltså, i politiken ska man naturligtvis vara beredd för att få frågor och bli ifrågasatt för den politik man driver, men inte den här liksom, kampanjerna av hat. Men i alla fall, det skedde. Men sen då kom ju valdagen. Och det var helt fantastiskt. Ni kommer in, du är en av de riksdagsledamöter som kommer in då 2010. Ja, jag kommer ihåg också, Jim har ju berättat om det tidigare, att vi satt ju han och jag på ett rum på Scandic ute på Gärdet någonstans där, för det hade våran valvaka där och sitter ensam där, för att som partiledare så vill man ju gärna vara på valvakan innan man har liksom ett resultat. Så att vi satt han och jag där och tittade på tv och insåg att vi har kommit in. Och hur kändes det? Det kändes rätt bra, men det var en obehaglig situation när vi åkte därifrån. Mm-hmm. Vi åkte ju då hade vi gudskelov när vi kom in. Det som hände då, jag har inte berättat, de två, tre sista dagarna så gick polisen i Stockholm in med skydd för Jimmy och hans möten. Säpo kom först när det var klart att vi skulle komma in i riksdagen. Så då dök de upp utanför våran hotelldörr och tog över. Sen åkte vi med Säpo och var på väg till valvaken. Och då fick de börja cirkulera, för anledningen var att det hade knivskurits någon precis utanför vårt kansli som vi hade på Södermalm då. Okay. Och man visste inte riktigt om det var en attack mot oss eller inte. Det visade sig senare att det inte var det, utan det var ett annat bråk. Då. Men det var rätt obehagligt när vi var till valvakan och få den med, att de var tvungna att avvakta och köra runt ett tag när de visste vad som hade hänt. Men sen tog vi oss till valvakan och då var det ju naturligtvis uppslupet och fest. Ja, just det. Ja. Precis. Jo, det är så många känslor samtidigt. Liksom, att man blir ansatt på ett orättfärdigt sätt, men sen så visar ändå svenska folket vad de vill ha. Och vi var ju ganska hårdhudet och vana nu. Alltså ibland som politiker så får man ju frågan när enkäter har varit utsatt för hot och våld och så vidare. Det kan vi säga liksom, att man har varit med så mycket som man orkar inte svara på dem där till slut. Så det vi är nog väldigt underrepresenterade i det faktiska hot och situationen som vi var med om. Därför att många av er som känner liksom, som jag kanske, att nej, jag orkar inte liksom ta upp allting, utan det är något riktigt allvarligt. För det har ju blivit en sak senare, då på 00-talet, då var det inte så mycket när det gäller andra, utan då var det mer riktat mot Sverigedemokraterna. Ja, och så är det. Ja, just det. Och så kom du in där och du hamnade först i, vad var det, arbetsmarknadsutskottet, eller vad var det du var först? Jo, men så var det. Ja, jag var i arbetsmarknadsutskottet. På den tiden, vi över 20 ledamöter som kom in. Hade fantastisk support från riksdagens utskottskanslier och det måste jag säga, alltså det hade jag inte förväntat mig, att de skulle vara så neutrala. Att de gav oss samma service, kanske till och med lite mer, för att vi var nya från början, och inget politiskt, ingenting alls emot oss på något vis, utan det var ju andra partier som utmärkte sig, men just personalen på riksdagen gjorde ett fantastiskt jobb när vi kom in 2010. Det är härligt att höra att ämbetsmannatraditionen finns kvar. Det var fantastiskt. Jag var på arbetsmarknadsutskottet och fick en otrolig service. Jag var ju ensam, jag hade inte ens en tjänsteman. Jag var ensam i utskottet ganska lång tid, och så var det för många. Så just det. Vi successivt rekryterade tjänstemän till
politisk sekreterare och liknande, men det var ju ett tag det som man var själv och man fick lösa allt själv, och det gjorde man på bästa sätt. Just det, precis. Och sen hoppade du in som ekonomisk politisk talesperson. Ja, det var, efter ett par år där som jag fick frågan, och jag sa att nej, absolut inte. Så jag har ingen högskoleutbildning mot ekonomiska området, och framförallt inte för att kunna täcka upp för det som var finanspolitisk talesperson. Men Jimmy stod på sig och jag fick också den support jag behövde då. Jag fick ju... Jag var inte Oscar Sjöstedt. Oscar Sjöstedt var min politiska sekreterare då. Och han var fantastisk, han är ju nationalekonom, och han serverade ju mig i princip manus för allt jag skulle säga i utskottet och allt vi skulle göra, och jag hade ju väldigt bra samarbete och han lyfte ju mig där. Och jag kommer ihåg inför valet 2014 så sa Jimmy inför valet, ja men du fortsätter väl som... Nej, det sa jag. Tänkte jag, hur ska jag liksom komma ur det här? För jag kände ju ändå att jag har inte de... Jag grundar inte i kunskaper för att ha den position jag har. Det, någonstans så kommer ju det att märkas. Ja, och om man inte har det intresset heller. Ja, intresse kanske jag hade, men inte kunskaperna. Så jag kände, hur ska jag göra nu? Ja, jag tog en luring. Jag åkte runt och föreläste om vår ekonomiska politik runt om i Sverige. Och tog Oscar Sjöstedt med mig. Och inledde med 15 minuter. Och sen fick Oscar Sjöstedt prata en timme och 45 minuter. och sen höll jag ett brandtal på... Jag vet inte om det var fortfarande riksdagsmöte eller landsdagarna då inför valet. Och förordade att man skulle... sätta honom på, jag förklarar alla fördelar med honom, att han skulle in på valbar plats på listan och så vidare, och förordade honom så ta min position också som ekonompolitisk talesperson, och det vart ju så. Och han har ju varit en success liksom. Han har varit succes i den positionen. Han bottnar ju verkligen i de här frågorna och kan dem. Det är inte många som slår honom på fingrarna. Inte heller Magdalena Andersson. Nej, framförallt inte hon skriver. Precis, och vad tog du hand om sen då efter valet 14? Nej, men då var det väl arbetsmarknad igen. Ja. Så var det. Men du ville egentligen till? Ja, jag har alltid, ända sen, alltså vi var ju inför varje val som har fått liksom kryssa i vilka utskott. Jag har alltid krysset i försvar som etta. Och jag är ganska medveten om att jag inte hamnade där från början. Det är förmodligen för att jag var NATO-positiv. Och det var inte partiet då. Nej, precis. Men sen från 2019 så fick jag komma... Ja, då var det försvar. För du verkade för det här att Sverigedemokraterna ställde upp på det här som kallades NATO-option. Absolut. Det som Finland hade sen tidigare. Absolut, att man ska ha... förbereda möjligheterna för ett medlemskap. Det verkar inifrån, det är inte söndra liksom. Ja, just det. Ja. Nej, men det är klart att jag kanske inte har tagit jättestora steg internt heller, men ändå alltid haft den positionen att vi ska gå med i NATO. För jag insåg redan när jag var officer på 90-talet att det här klarar vi inte upp själv. Och det hade vi inte gjort. Nej, precis. Alltså, fram till 80-talet då ansåg ju Sverige att man skulle klara neutraliteten med ett mycket starkt eget försvar. Och det var då man satsade på att bygga JAS, alltså eget stridsflyg och så vidare. Och de ambitionerna fanns ju inte senare. Och då måste man ju ha samarbeten. Vi har ju en väldigt aktiv och väldigt kompetent försvarsindustri i Sverige. Och de har ju... Det är de som har upprätthållit våra kunskaper när det gäller stridsflyg, stridsfordon, vapensystem. Men från politiskt håll har det ju inte funnits någon vilja. Så att det är ju, vi ska vara oerhört glada att vi har dem. Precis. Jo, men det är ju, i omvärlden är ju Sverige känt som en vapensmedja ända sedan 1600-1700-talet. Att Sverige har varit jätteduktiga. Alltså, vi har fantastiska vapensystem, ubåtar, flygplan. Bara en lås som de kallar det på engelska, den där, som slagit stridsvagnar nära. Så jag i princip kanske avbröt ryssarnas attack på Kiev också. Så att de tog sig inte fram där. Så det är ju... Det är bra. Vi måste hylla och vi måste värna den svenska försvarsindustrin, för den är top of the line. Ja, precis. Jo, där behöver vi visa och vara stolta. Ju. Ja, vi behöver göra det. Och det kommer väl nu i takt med att folk börjar förstå att det finns en hot för omvärlden. Ja. Så att det kommer. Just det. Så att, och nu är du vice ordförande i försvarsutskottet. Ja. Det var ju så till slut. Jag var ju med då i försvarsutskottet från 2019, och det var ju
Ja, fram till valet då så var det en lite orolig tid för oss i utskottet, kan jag säga. Jag var väl upp en par gånger till dåvarande gruppledaren och tyckte att man skulle förändra sammansättningen i utskottet. Vi behöver inte gå mer in på det, men det finns ju personer som inte skulle vara där och det var jag väldigt tydlig med. Och då fick jag erbjudandet att då får du ta det. Och då var jag inte riktigt beredd att göra det. Jag var, redan då kände jag nog förmodligen i alla fall under 2021 där. Innan jag fick diagnosen att jag nog inte mådde allt för bra. Så, ja. Just det, för att du gick ut på Twitter där förra hösten då med att du hade gått ner nästan 30 kilo på några månader och att orsaken var cancer. Ja. Nej, jag var ju då i Stockholm 2021 i december. Och min son skulle komma upp från väst, han är ju tonåring, då skulle komma upp från Västsverige, men efter att ha firat jul med sin mamma, så att han skulle komma upp den 26 då, 2021. Och sen skulle vi gemensamt åka upp till Ånge och fira jul och stanna kvar där över nyår och så vidare. Men jag mådde ju inte bra, så jag var ju, jag hamnade på akuten för att jag ringde till 1177 och de gav mig rådet att åka till akuten, och där var jag inlagd på Sankt Görans den 20 december. Och 20 december så fick jag ju diagnosen gallgångscancer. Vad heter det? Gallgångscancer. Gallgång, ja, okej. Okay. Ja, det finns ju gångar som går mellan gallblåsan och bukspottkörteln då. Väldigt avancerat system med olika gångar, så att det, okay, det är väldigt komplicerat. Det tillhör kanske också de ovanliga cancerformerna, så det är inte jättevanligt. Nej, jag har inte hört det. Nej. Det är också en väldigt otäck variant, för att den kanske har betydligt högre, så att säga, dödlighet än många andra cancerformer. Mm. Och det där tog jag ju när jag fick beskedet från läkarna på Sankt Göran som var inlagd då i Stockholm. Så googlade jag och insåg redan från början vad jag har fått för någonting. Och att det här ser inte bra ut. Nej. Men jag bestämde mig redan där att nu, jag ska leva som vanligt. Jag ska försöka leva som jag alltid har gjort. Jag ska försöka jobba. Jag ska försöka leva mitt liv. Jag ska inte förutsätta att jag ska dö i cancer, utan jag ska blicka framåt. Framåtlutat hela tiden. Jag ska inte tillåta mig att lägga mig i sängen, vara sjukskriven och kolla på Netflix, för då kommer jag dö. Och det har jag inte gjort under hela tiden. Jag har försökt att jobba. Den ursprungliga cancern opererades då i början på februari. En väldigt avancerad operation som kallas Whipple, där de tar bort en stor del av organen i magen i princip. Jag tänker inte gå igenom på alla organ, men den som är intresserad kan googla Whipple. Och så kommer de inse att, liksom, att det var en omfattande operation som jag genomförde. Två läkare eller kirurger höll på i 10 timmar med min mage. Ja. Och sen ska man sy ihop med det också. Och det var ju komplicerat efter. Jag hade en del komplikationer. Sen i maj så startade jag en cellgiftsbehandling. Efter att jag har gått ner då närmare 30 kilo. Nu har vi gått ner sammanlagt, tror jag, 35. Så att jag, och det är ju för att jag har svårt att ta åt mig näring från maten. Den här operationen gör ju att det fungerar inte som det ska i magen, utan jag äter något som heter kreon som utvinns från grismagar för att jag ska kunna smälta maten, framförallt då fett och kanske protein. Och ja, just det. Operationen gjorde för att det fanns ändå chans att du skulle klara ja, bra med det. Kirurgerna var ju positiva efter operationen och talade om för mig liksom att vi tycker att det gick bra, och vi har inte sett några andra cancertumörer. Så att de var ju positiva. Sen fick jag en cellgiftbehandling som började några månader senare. Man kan inte starta den på en gång för att man är ju ganska medtagen och sådär. Jag hade några komplikationer med infektioner och liknande också. Så i maj så startade en, jag tror det var maj, det var slutet på april, så startade en cellgiftsbehandling då 2022. Och så tog en datortomografi i augusti. Det visade fortfarande inga dottertumörer, det fanns ingenting i hela kroppen som de kunde hitta. Det var väldigt positivt och jag började må bättre och kände liksom att nej, men det kanske går bra det här. Jag har alltid haft en inställning liksom att jag ska leva mitt liv ändå som vanligt. Jag köpte en kanske en del tycker är galet i den situationen, jag köpte ett fritidshus också i den vevan. Just för att liksom, jag ska leva som vanligt. Jag ska inte sluta leva bara för att jag är cancersjuk, för att man vet ju inte. Det här kan ju upphöra om 6 månader. Det kan också vara så att jag lever tills jag är 90. Va? Exakt. Och jag kan inte sluta leva i 5 år tills jag blir friskförklarad. Liksom. Det går inte. Nej.
Så då ringde, eller om jag skrev till Jimmy, jag tror att sms jag skrev i slutet på augusti där, att jag känner mig rätt bra. Jag har ju datortomografin visar ju inte att inte cancertumörer, och att om ni vill ha mig till någonting annat än bara en ledamot i ett utskott, så finns jag tillgänglig. Och det var väl då jag som jag erbjöds då att vara vice ordförande i försvarsutskottet, vilket jag var väldigt glad för då. Mm. Då hade jag nått precis den position jag ville. Och det som underlättade där, det var ju två saker. Dels att jag alltid har varit NATO-positiv, och nu ville man säkerställa att man hade någon som var NATO-positiv på den positionen för Sverigedemokraterna i utskottet som ledande. Men också att jag har familjeband till Ukraina, just nu Ukraina-krigen och den komplikationen som finns där. Ryssarnas nästan till utrotningskrig mot ukrainare, för att man vill helt enkelt besätta landet och skapa en säkerhetspolitisk situation i Europa som inte haft sedan Sovjetunionens dag. Ja, just det. Och de vill återskapa i princip den situationen då. Mm. Men eftersom min sons mamma är född i Ukraina ursprungligen, så har jag ju liksom de banden. Alltså mormor satt ju två första månader av kriget i skyddsrum. Ja. Så det var lite känsligt. Mm. Det är det fortfarande för mig. Ja, men det är klart. Ja. Precis. Men då fick jag den här positionen. Mm. Och så här efterhand så förstår jag ju varför. Jag menar, jag är ju för NATO-medlemskapet. Mm. Jag är väldigt pro-Ukraina i den här konflikten. Så att liksom, sossarna kan ju försöka smutskasta hur mycket de vill. Men det kommer inte att funka. Nej, precis. Nej, man kan ju hoppas att vi har kommit så långt nu att man förstår det, att man, även om man vill ha fred, så måste man vara rustad för att klara av att någon anfaller. Att någon vill ont i omvärlden. Liksom. Det har varit en väldigt naiv period efter murens fall, Sovjetunionens fall. Ja. Fred till varje pris är ingenting som jag ställer bakom. Nej. Ibland så måste man ta fighten. Mm. Man måste vara medveten om vad som kommer hända om Ukraina ockuperas. Mm. Systematiska politiska utrensningar, massvåldtäkter, indoktrinering, var barn. Alltså det är ju en fruktansvärt situation som ukrainska folket skulle med i om ryssarna lyckas med sitt anfallskrig. Ja. Och också då så säger ju en del att men det är för dyrt, vi kan inte bekosta detta, vi kan inte skicka utrustning till Ukraina. Jag ser det som en investering. Mm. En investering för att om Ukraina vinner kriget så räddar vi 50 år av totalitärt styre. Det tror jag i och för sig inte. Ryssland kommer ju i decennier framåt. Det är inte Putins krig, det är Rysslands krig. Mm. Och det är ju inte bara han som... Nej. Så att även om han inte vore president i Ryssland nu, så skulle de ju fortsätta kriget och kanske till och med intensivare. Men ändå slår ryssarna där och stoppa dem, deras invasion av Ukraina. Mm. Det kommer förändra den säkerhetspolitiska situationen i Europa för ett halvt decennium. Ja. Ja, man måste sätta ner, för att ryssarna har ju, jag känner folk i Baltikum, de säger det, att ryssarna ska alltid anfalla, de ska alltid gå framåt. Man ska inte inbilla sig att de stoppar där. Nej, utan man måste... Ukraina så tar det, då ska de bygga upp sin försvarsförmåga 7-8 år, sen nästa. Vad är det då? Är det Moldavien då? Eller Georgien? Eller vad är det som kommer då? Eller är det Baltikum? Mm, just det, precis. Ja. Det är ju det. Mm. Jag ser ju att Ukraina borde vara med i NATO. Ja, absolut. Sammanhanget. Så att... Vi har ju så att säga, historiskt sett i Sverigedemokraterna varit emot en utvidgning av EU till exempel. För just av ekonomiska skäl, för att nya kandidatländer oftast har väldigt få dåliga förutsättningar för att bidra, utan de blir ju bidragstagande i 10-20 år minst. Precis, och Sverige är nettogivare. Ja. Men just i fallet Ukraina så finns det, liksom, det är ju nästan ett måste för dem att gå med i EU och NATO. Mm. Det är för deras egen säkerhet. Ja, och för att inte... Och sen för att vi ska kunna bygga upp landet efteråt igen. Ja. De har ju alla förutsättningar för att vara en bra ekonomi. De har mineraler, gruvor, de har världens bästa odlingsbara mark. Just. Vi måste släppa in dem när det gäller till exempel jordbruksprodukter i Europa. Just. Och just hålla björnen borta. Hålla björnen borta. Mm. Precis. Men du berättar lite grann om dina erfarenheter av sjukvården också, och sjukvårdspolitiken. Ja, jag ska fortsätta med cancerhistoria efteråt, för den är ju inte slutad. Vilken då? Cancerhistorien, sa jag. Nej. Jag kan ju ta sjukvårdserfarenheten först.
Jag vill säga så här att alltså, om man lyssnar på Socialdemokraterna och andra vänster i Stockholm så är ju Karolinska såren en katastrof. Det är alldeles för dyrt. Så är de medvetna om vilken kvalificerad sjukvård som erbjuds där? Jag blir nästan förbannad. Mm. Alltså, de är ju fantastiska där. Man ska också vara medveten om, för det är inte många, det är ingenting som man försöker annonsera ut. Karolinska försöker ju berätta det, men det är ingenting som någon media lyfter. De rankas som det bästa sjukhuset i Europa, och inte en nationell panel. De rankas som nummer 8 i världen. Och 10 000-tals sjukhus. Mm. Kanske 100 000, jag vet inte hur många sjukhus det finns i världen, men de rankas nummer 1 i Europa. Mm. Med vårdkvaliteten. Vårdkvaliteten för patienterna. Ja. Mm. Jag märker på personalen där att de är oerhört kompetenta. De är, alltså själva logistiken inom sjukhuset är väldigt väl uppbyggt. Man får väldigt snabb vård. När jag kom in där till exempel, jag hade en situation nu i månadsskiftet maj-juni. Jag hade väldigt hög feber. Den här är en del av nästa cancerhistoria, men jag kan ändå berätta den. Jag hade väldigt hög feber, 40 grader, och mådde väldigt dåligt. Och tog en Uber till Karolinska. Mm. Jag fick skäl efteråt att jag skulle åka ambulans, men i alla fall. Då visade sig att jag hade hög feber, extremt lågt blodtryck. Jag hade, jag tror det var 78-40 eller sånt där i blodtryck. Det var, ja. Mm. Men det är ju helt, ja. Mm. Och sen konstaterade de sepsis, alltså jag hade blodförgiftning och lungembolier, alltså proppar i lungorna. Så att jag hade ju samtidigt då 3 stycken sjukdomar som var och var en säger nästan till dödliga. Mm. Men alltså, när man kom in där, alltså, det tog någon timmar, man hade varit överallt. Det var tester, röntgen, alltså 2-3 timmar så hade de genomfört allt. Och sen hade de liksom, någon timme till så visste de svaret. Liksom. Mm. Det var oerhört kompetent, oerhört effektivt. Jag vill bara hylla dem. Mm. Så det behöver de. Ja, precis. Att höra inifrån de som jobbar. Anledningen till att jag överhuvudtaget får min vård på Karolinska är för att jag har sagt till min hemregion, då, sjukvården i Sundsvall, att jag kommer att fortsätta jobba oavsett var. Så att om ni säger att jag ska få min vård i Sundsvall så kommer jag åka 40 mil tåg upp för min behandling och så 40 mil tåg tillbaka för att fortsätta jobba. Mm. Men det är en ganska ohållbar situation, men det kommer jag göra för jag kommer att fortsätta jobba. Så då har de då låtit mig få vården på Karolinska stället. Just. Och det är jag också tacksam för. Mm. För jag hade gjort det, jag hade åkt fram och tillbaka 80 mil för att jag kunde fortsätta jobba. Ja, just det. Men det finns också saker som är mindre bra i sjukvården som jag sett. Det kommer ibland in både, de vet ju, när de räknar ut att jag är politiker och riksdagsledamot så kommer de ofta kvällstid, sköterskor och även läkare, så berättar man. Och ett problem som nästan alla lyfter är att man använder fax. 2023 använder man fax på alla sjukhus. Fax? Fax. Mm. Och det är för att skicka journaler eller för att skicka blodprover eller vad det nu kan vara. Det är för att man använder samma system. Det är inte bara det att man inte använder samma system på privata sjukhus i Stockholm, till exempel Sankt Göran, och den regionssjukvården på Huddinge eller på Solna och så vidare. Mm. Så är det, man använder inte samma system. Det kan också vara att det skiljer mellan regioner. Just det. Och det får ju kan få katastrofala konsekvenser. Jag kan ta ett exempel. När man upptäckte min gallgångscancer, det var på Sankt Göran. Mm. Sen ska jag få min vård, min operation och min vård på Huddinge sjukhus, som är landstings- eller regionläkt. Och det är inte särskilt många kilometer emellan? Ja, det är väl någon mil eller två. Ja. Men läkaren där har inte tillgång till mina journaler, utan sitter och väntar på ett fax. Då tar jag fram min iPad, går in på 1177, plockar fram mina journaler och räcker över till läkaren. Det är horribelt. Ja. Det, ja. Nej, det är min erfarenhet. Jag har jobbat lite grann inom landstinget, som det heter på den gamla tiden, att det är administrationen och byråkratin är hopplös. Jag tror att det är så att politiker och tjänstemän på regionnivå håller så fast, hårt fast i sina välavlönade tjänster. Man liksom gör allt för att behålla den struktur vi har idag. Och en del av det är liksom att
välja system eller köpa in system som man inte... Alltså, men varje sjukhus, på den tiden var det så att varje sjukhus hade sitt eget journalsystem. Ja, ja, ja. Ja, det är ju det visar. Men en sak jag kan säga är att vi måste ha en statlig förvaltning av sjukvården. Sen om det är privata utförare eller statliga blir det då. Det bryr jag mig inte om. Det kan vi behöver både och förmodligen. Mm. Men det måste finnas en statlig förvaltning som kan lite även Socialstyrelsen idag skulle kunna säga att tvinga regionerna att ha samma system, men det gör man inte. Nej. Det måste ske. Mm. Vi kan inte ha det så här. Nej, för det går ju massa tid till den personal som skulle kunna läsa åt patienten. Då säger imorgon om jag i Göteborg går över gatan och blir påkörd och de hämtar upp mig i ambulans. Mm. Så vill jag att de ska veta ganska omgående att jag är under cancerbehandling. Mm. Ni hamnar på akuten. Mm. Har de inte samma system så tar det tid. Mm. Vi kan inte ha det så. Nej. Så det vill jag lyfta fram också. Ja, precis. Men om vi fortsätter den här cancerhistorien så slutar den ju inte jättelycklig. Den gör inte det? Nej, den gör inte det. För att jag trodde ju någonstans då, ja, efter riksdagsvalet och när jag varit vice ordförande i utskottet, att jag kommer klara det här. Jag kommer att vara någon av de här få procenten som överlever den här cancerformen. Normalt sett så det är den här cancerformen gallgångscancer gör det att den ofta sprids just bukspottkörteln eller levern, lungorna, omgivande organ. Det är därför man tar bort en massa organ också för att liksom undvika detta. Därför att du räknar med att det kan redan finnas metastaser i de här delarna som man har plockat bort då. Ja. Men det gick ett halvår. Jag var på tjänsteresa med försvarsberedningen, alltså regeringens organ för att utreda det framtida försvaret på civila och militära försvaret i Oslo, Norge. Och det var exakt datum 10 eller 11 februari någonstans den helgen i alla fall på söndagen efter att äta middag med de övriga beredningen när jag går och lägger mig på rummet så får jag då vid 12-tiden oerhörda smärtor i magen. Mm. Jag tänker direkt eftersom jag är ganska sönderopererad att det kan vara tandvred. Men ligger en par timmar där och ont. Lyckas ta mig ner till lobbyn och de ringer ju efter sjukvård då, och naturligtvis ur ambulans. Jag hamnar på Ullevål tror jag heter det, deras universitetssjukhus till slut. Efter att passera en annan station innan. Och de konstaterar att det är tandvred. Och sen när jag berättar min sjukdomshistoria med gallgångscancern och operationen som är genomfört och sånt där så beslutar de, då tar de ju datortomografi och även ultraljud på min mage. Och dagen efter så får jag på sjukhuset i Norge då beskedet att om en läkare där att de upptäckt någonting annat. Ja. Då får jag beskedet att de upptäckt ett stort antal, alltså vi pratar ett stort antal metastaser, alltså metastaser är dottercancerceller till den ursprungliga cancern i levern. I levern, ja. Ja. Det visar sen att jag har minst 10 stycken då cancertumörer i levern som är 1 centimeter eller större. Mm. Men om man tittar på ultraljud så skulle det kunna vara upp på 30 sammanlagt, men vid det tillfället så var de flesta då för små för att kunna ses på datortomografi men de syndes på ultraljudet. Och så. Ja. Då säger att jag gissar på ungefär ett 30-tal. Varav i februari då, 10 stycken var över 1 centimeter. Ja. Och fick ganska fort också, för jag kom ju tillbaka till Sverige. Jag fick ganska fort också beskedet att det här kan vi inte göra någonting åt. Det här är obotligt. Vi kan inte operera levern därför att det sprids i hela levern. Man behöver ju 25% kapacitet. Mm. Man kan inte transplantera en lever för att man räknar med att det finns ju olika delar av kroppen, kanske metastaser som kommer att ta hand om den transplanterade levern också. Det känns lite bortkastat att ge mig en frisk lever. Så det var ju ändå dödsdom. Men jag bestämde redan då, precis som jag gjorde förra gången, att jag ska inte sluta leva här utan jag ska leva så gott jag kan, jobba, gå till jobbet, vakna på morgon, duscha, klä på mig kostymen, på mig slips och skjorta, ta mig till jobbet. Därför att om jag tillåter mig att vara sjuk och känna mig sjuk och det blir liksom min identitet, då lägger jag mig i sängen, kollar på Netflix och sen dör jag. Mm. Och det var lite alternativ för mig.
Nej. Då kommer jag ju dö till slut av den här sjukdomen då. Det har ju ett stort antal cancertumörer i levern. Och det de kan göra med cellgifter är ju att bromsa detta, men de kan inte bota mig. Det finns ingen bot. Nej. Så jag försökte ju pressa någon läkare då i februari, liksom, hur mycket tid har jag? Mm. Det var ju väldigt mycket cancertumörer och de växer ju. Det var ingen som riktigt vill svara, men det var någon läkare, någon kirurg som sa att enligt hans erfarenhet så 4 månader till 1,5 år. Mm. Beroende på hur effektiv cellgiftsbehandlingen har varit. Mm. Och nu är det väl, vad är det nu? 9 månader. Just det, februari. Drygt, ja, drygt 9 månader. Så det har väl gått hälften av 1,5 år då. Mm. Det var inte 4 månader. Men cellgiftsbehandlingarna som jag har fått, jag är inne på min tredje variant nu. Mm. De 2 första så bedömde onkologen att det inte var någon effekt på sig. Det har man bytt ut 2 gånger. Så nu är jag inne på den tredje varianten. Och... Men är inte det påfrestande att gå igenom cellgiftsbehandlingen? Själva cellgiftsbehandlingen är otäck. Ja. Den är nästan... Man har funderat både 1 och 2 gånger om det är värt att genomföra det. Men det är klart att om man kan få ett halvår extra eller någonting sånt där, så kanske det är värt att ta det. Men det är inte lätt. Det sänker också immunförsvaret ganska rejält. Så jag har haft en del infektioner, framförallt i somras, som var allvarliga. Framförallt när jag berättade om sepsisen och den biten där. Just det. Men det har jag kommit ifrån nu, för nu får jag i förebyggande syfte får jag antibiotika som jag käkar morgon och kväll, och det är bredspektrum antibiotika som har gjort att jag på de senaste 4 månaderna inte haft någon infektion. Mm. Och det är jag tacksam för. Ja. Jag äter ju också blodförtunnande för att inte få tillbaka lungembolin och sånt där, och det har jag inte heller fått tillbaka. Så att på så sätt så har sjukvården fungerat. Man har ju ändå förlängt mitt liv, för jag kunde ju ha stryka med det redan månadsskiftet maj-juni, om man ska vara riktigt ärlig. Ja. Jag var ju väldigt sjuk då. Ja, just det. Men den här sjukdomen kommer döda mig. Det här är om jag inte går över gatan idag och blir påkörd av en bil istället, så är det här som kommer att ta mitt liv. Ja, just det. Och exakt hur mycket tid jag har kvar, det vet jag inte. Men om vi räknar med, jag har ju sagt till min son att vi ska ta hans första lagliga öl på krogen tillsammans. Jag är tveksam om jag kommer att kunna upprätthålla det till sommaren, men jag ska försöka i alla fall. Mm. Ja, just det. Ja, men det är väldigt imponerande. Jag skulle ju också försöka göra så. Alltså att fortsätta och göra det man håller på med och det man gillar att göra. Ja. Alltså, jag tycker att den positionen jag har haft nu som vice ordförande i utskottet och varit med i försvarsberedningen. Försvarsberedningen lämnade jag i somras. Det har inte uppmärksammats, men lämna just för att det varit för mycket resor och för mycket åtaganden som jag inte klarar av rent fysiskt. Jag orkade inte helt enkelt. Mm. Jag blir väldigt trött. Jag sover säkert 12-14 timmar per dygn. Mm. Och under veckodagarna så jobbar jag och sover. Det är ungefär det jag gör. Mm. Så jag kanske inte har varit jättesocial, men det är väldigt viktigt för mig att gå till jobbet. Ja. Det har varit fantastiskt intressant att vara med under den här tiden. Mm. Tyvärr så får jag väl inte se slutet på kriget i Ukraina, men... Jag hoppas för mitt liv att det går rätt. Ja, precis, precis. Däremot så tror jag och hoppas att jag får vara med när vi ändå blir medlemmar i NATO. Det tror jag. Ja, det kommer jag få uppleva. Men jag kommer inte få uppleva krigsslutet i Ukraina. Det känns... Mm. Ja, det vill jag vara med om. Ja, just det. Men du har ju varit med om en väldigt lång resa för svensk politik, kan man säga. Och varit i centrum för det... Jag har inte varit den mest publika ledamoten. Alltså jag tycker egentligen inte om uppmärksamhet och medieuppmärksamhet. Och egentligen så, alltså, jag sitter här idag, men så jag gillar ju inte den uppmärksamheten riktigt. Och kanske har gått mer under radarn och försökt göra det. Så. Jo, men det behövs ju både och i politiken. Ja, de som företräder utåt, men de som också jobbar inåt och som kanske inte alltid uppmärksammas, men som gör ett gediget arbete för att det ska bli så framgångsrikt som det har varit. Ju. Men så här, mitt jobb nu då, som i försvarsutskottet, det har ju väldigt mycket inriktats på, naturligtvis då, när jag var med i beredningen, vårt framtida försvar, att vi får tillräckliga ekonomiska resurser för att bygga upp ett starkt försvar. Som vi ska då ha tillsammans med NATO för att skydda dels övriga NATO-länder, framförallt i våra närområden naturligtvis,
men också Sverige, för att känna oss säkrare. Därför att nu är Finland med i NATO. Det finns en vit fläck på kartan i Sverige. Ja. Vår position är väldigt utsatt just nu, så att det är väldigt viktigt att vi kommer med i NATO. Och det finns inga andra alternativ. Alla som drömmer om något nordiskt försvarssamarbete eller med Finland, det kommer ju inte hända därför att de är med i NATO nu. Ja, och när Sverige går med, då är ju hela Norden för första gången i världshistorien med i samma försvarsallians. Och då blir Östersjön ett NATO-innanhav. Ja. Jaha, och nu då, Sven-Olof, vad händer nu? Ja, alltså jag är ju vice ordförande i försvarsutskottet i riksdagen. Men jag kom ju fram till för några veckor sedan att det är ohållbart att jag har den positionen så mycket längre. Därför att min cancer börjar ju påverka mig och min förmåga liksom att representera partiet och representera riksdagen på ett bra sätt i den positionen som kräver lite mer än vanlig ledamot i utskottet. Man ska liksom delta på konferenser, man ska åka utomlands och representera på riksdagen och försvarsutskottet. Och det kanske inte jag klarar av på riktigt, så jag fattade beslutet för några veckor sedan att jag måste kliva av som vice ordförande i utskottet och att vi måste sätta dit någon ny förmåga. Ja. Och jag har ju meddelat då, eller jag har pratat med gruppledningen och vi kom överens om att efter landsdagarna så kommer det skiftet att ske. Så jag kommer kliva ner som vice ordförande i försvarsutskottet och bara bli en suppleant i utskottet och fortsätta arbeta. Just det, du är ju riksdagsledamot. Ja, jag kommer fortsätta arbeta, men jag kommer inte ha det ansvaret längre, därför att det är inte hållbart att jag för min egen del ska klamra mig fast vid den positionen när jag inte kan sköta jobbet på ett bra sätt. Utan vi kommer att utse en ny vice ordförande från Sverigedemokraterna och jag är helt övertygad om att det kommer att bli bra. Ja, men Sven-Olof, det har varit väldigt roligt att ha dig här och höra dig berätta här. Tack för att du ställde upp. Och tack för att jag fick komma och berätta. Tack för att ni tittat på Riks.